Det här är ett viktigt meddelande. Jag befinner mig på Hotel Riverton, sviten faktiskt, här i Göteborg. Man kan säga att Twitch-kontot har gått jävligt bra, man kan säga att YouTube-kontot har gått jävligt bra. Nej, så är det faktiskt inte. Jag är på min smekmånad. Så som ni hör så är jag sjuk som ett as. Min fru är på Liseberg, jag skulle egentligen varit med, men fuck my life! Så att jag har ju suttit här i min ensamhet, i sviten och bara funderat på hur ska jag gottgöra mina kära följare, mina kära Lemos. Och jag kom på en dunder idé. På fredag den 12 augusti så kör jag en 12 timmars stream. 12 timmars stream den 12 augusti, börjar klockan 12, det avslutar klockan 12. Det är hur många 12 som helst. Men på fredag klockan 12 på förmiddagen så loggar jag in, jag sänder live och jag kommer inte sluta spela, jag kommer inte sluta sända förrän klockan slår 00:00. Så om andra ord, det blir ingen fredagsvideo, det här är den enda videon som kommer den här veckan. Så är ni besvikna, I'm fucking sorry. Så vi ses då. Ha det bäst. Ja, vi kan väl köra jingeln då, så blir ni glada. Hejdå.